Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Elevens adventskalender och det här var också en riktigt bra kalender förra året. Den kommer i en jättegullig necessär i år. Jag gillar verkligen det här formatet, om det nu ska vara en necessär. Supergullig. Och jag har fått äran att få hem den här ifrån Eleven tidigare. Den lanseras någon gång, jag tror nästa vecka eller vecka 40. Jag kommer att uppdatera med reklamlänk här och givetvis på min Instagram story när den finns att köpa eller bevaka eller så. Men den är superfin verkligen och jag är så taggad. Jag antar att den här kostar ungefär som förra året, alltså någonstans mellan 1000 och 1500. Den brukar ligga ungefär likadant som Nordic Feel, så den låg 1399 tror jag. Så någonting sånt där, sorry om jag säger det fel. Men jag är så taggad på den här från Eleven. Så här ser den alltså ut, om ni inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Jag har året runt en skönhetskanal här på min YouTube. Men så här år så öppnar jag 100 stycken adventskalendrar inom skönhet. Och jag tycker bara att det är så himla roligt och ni gillar det jättemycket. Så glöm inte bort att prenumerera för rolig content året runt. Nu ska vi se här om vi kan lokalisera lucka nummer 1 i den här adventskalendern. Här har vi 5, 2... Låt oss se om vi kan hitta nummer 1, 13, 9. Det här kommer bli en tung kalender hörni. Ni känner mig vid det här laget, det är jobbigt nu. Ska se här om jag kan bli... Åh, det här med att hitta nummer 1. Jag är i alla fall jättetaggad, den här var supertrevlig förra året. Och jag har höga förväntningar på den även i år. 6, 7, 13, 14. Hallå! Where is number one? Jag kan ju sitta hela dagen. Ska jag berätta en livshistoria? Vill ni veta någonting? Jag kan berätta att jag brände mig på ryggen på locktången förut idag. 3-8. Så på ryggen har jag nu ett sånt här stort sår som gör jätteont. 4-3. Du vet, det börjar närma sig nu. Låt oss se det här då. Är det här nummer 1 då? 10. Åh, vad tung den var. Jag vill öppna nummer 10. Får jag börja på nummer 10? Men gud! I lucka nummer 1 på Elevens adventskalender 2021. Under tiden så har ni väl hunnit prenumerera. Oh, we have a full size from Xlash. Det här är X-brow eyebrow pencil och den är i dark brown. Jag gillar egentligen inte färgade produkter så här på det sättet, men vi har fått ganska mycket från Xlash genom åren, allt från mascara till eyeliner och allt möjligt. Så jag tar gärna en liten brynpenna, den här är som sagt dark brown. Jag har inte testat just den här. Jag gillar verkligen deras mascara, den är här någonstans. Den gillar jag jättemycket och jag gillar också verkligen deras eyeliner. Den visade jag upp i någon annan video igår. De har jag båda igång och använder dagligen. Så jättekul med en brynpenna. Nummer 2 har jag ju redan lokaliserat, så vi hoppar direkt in på lucka nummer 2. Och i, alltså de här är så fina, lite såhär sammets... Medicate är med i så många kalendrar i år och det gör mig verkligen så glad. Medicates Cream Cleanser, som är en rich och nourishing effort cleanser. Jag älskar micellärmusset ifrån Medicate, jag har sagt i 1000 videor vid det här laget, så I'm sorry for repeating myself, men jag gillar verkligen Medicate och tycker att det är ett jättebra märke. Och jag har inte testat deras cream cleanse. Så mycket olika rengöringar de har. Jag tror att jag har fått 3 stycken olika i olika kalendrar i år. Och jag tycker det är jättekul att testa rengöringar. Och jag tycker också att det är jättekul att testa just rengöringar från märken som jag tycker väldigt mycket om. So I'm excited, I must say. 13, 3. Lucka nummer 3. Åh, oh, där börjar så bra. I lucka nummer 3 så har vi en av Maria Åkerbergs bästa och mest populära produkter. Det är deras papaya peeling. Och det är, om jag inte missminner mig, en peeling med både lite struktur och enzymer i sig som bryter ner eller suger åt sig, whatever, döda hudceller och smuts som exfolierar. Jag är inte världens biggest fan av Maria Åkerberg av den anledningen att de kör en ganska... inte så nice marknadsföring tycker jag. De pratar mycket så här, typ så här giftfritt och pratar om att solskydd och sånt inte är viktigt eller inte hjälper eller inte behövs eller du vet så. Och jag tycker inte så mycket om det. Jag är så här, tyck vad ni vill och känn vad ni vill, men ljug inte om fakta. Förstår ni vad jag menar? Jag tycker att det blir en typ av skrämselpolitik, tänkte jag säga, skrämselmarknadsföring som inte jag tycker om. Med det sagt så har jag testat ganska mycket från märket och jag tycker jättemycket om en del av produkterna. Så jag tycker inte att de behöver den här organiska skrämseltaktiken som de håller på med. För den här är jättetrevlig. Jag har använt en full size.
Nu ska vi se. 6, 17 och nej. 5. Då kan inte 4. Haha, 4 var inte så långt bort. Det gäller att inte rucka runt dem har jag insett. I den här så är det kanske en sheetmask eller? Nej, det är en annan typ av mask. Bioline då. Haha, jag hade rätt. Det här är från Bioline, deras Intense Relief. Och den här har vi också fått i en annan adventskalender. Och det här är en lugnande och återfuktande ansiktsmask från Bioline. Och Bioline är ju ett otroligt dyrt men väldigt, väldigt coolt märke får jag ändå säga. De har mycket forskning bakom sig. De här gör liksom, vad ska man säga, naturligt på rätt sätt. Mycket vetenskap bakom. Det är det säkert bara Maria Åkerberg med, men mycket liksom... de har mycket bakom sig, jag tycker mycket bra om Bioline. Och i Sverige är det samma företag som distributerar, som är distributörer för Medicaid och Bioline. Så jag har träffat och pratat ganska mycket om märket. Och jag tycker om det, jättekul att få. Lucka nummer 5. Jag hittade den direkt, jag är så stolt över mig själv. Åh, ifrån Isadora så har vi fått en ögonskuggspalett. Och det är en full size ögonskuggspalett och det är Awesome Legends. Jag har några av de här, jag har den gröna, jag har den med typ kallare toner, jag har någon med lite grönt i. Men jag tror inte att jag har den här som heter Awesome Legends. Och det här är typ en perfekt quad om man vill ha typ den här typen av färg som jag har på ögonen idag. Eller vill framhäva blått eller grönt i ögonen men inte gå till orange eller rött liksom. Jättefint med en liten ögonskuggspalett, makes me very excited. 8! 12, 13, 6. Åh, den här känns tung. Tunga adventskalenderluckor är lika roligt som hårda paket på julafton. Åh, från Dr. Babour. Som jag har testat otroligt lite från. Jag har testat lite grann från Babour, men inte Dr. Babour. Det här är deras Lifting Cellular Collagen Booster Cream. Det här är en antirinkelkräm, 15 ml. Dr. Babour är inte billigt, så den är nice. I enjoy that. 8 har jag hittat här. Kom igen. Jag ska inte ha nummer 8 än. 7. I see you, boo. Jag hittar dem så snabbt nu. Jag har liksom som hittat ett... Åh, shitmask. Jag har hittat ett set. I den här så är det, har vi också fått i annan kalender. Det här är av märket Be Here Now Skincare. Det är deras återfuktande och lugnande ansiktssheetmask. Har jag testat dem förut, har faktiskt köpt dem utanför kalender också. De är gjorda i Korea, det är superhärliga sheetmasks. Så I like that. Jag litar typ inte på sheetmasks som inte är gjorda i Korea. Det är väl ändå the tip of the iceberg när vi kommer till koreansk hudvård. Jag hade ju 8:an. 10, 8, var det 8? Yes, åh den här är också stor. Det här är en dusch eller en body lotion, gissar jag. Kom igen. Mm, det är, nej okej, okay, jag hade jättefel. Men det hade kunnat vara det. Det här är från Urtekram, Nordic Beauty då. Och det är en refreshing cleansing gel. Och det kanske är till kroppen. A revitalizing och natural soothing cleansing gel. Nej, det är till ansiktet, en full size rengöring till ansiktet för normal till combination skin. Gud, konsistensen på den här ser fett äcklig ut. Men, ser väldigt aloverig ut, gud vad spännande. Jag tror inte att jag har testat någon rengöring ifrån Urtekram. Men det är ju verkligen också liksom, de är ekocert, ser jag här, och veganska. Jätte nice. Vad nummer, åh nej. Vad var du för nummer, 8, 10. Jag måste ha 9 mellan 11, 22, 13, åh vilken stress, 17, 24, 19, where are you boo, I can't find you, 24 igen, hur har jag hunnit varva, åh nej, stressnivån är hög, 13, 12, 22, 13, 12, hur är jag på samma igen, 10, var jag på 9, nej, 8, 7, ska se här. Alltså när man öppnar den här på rätt dagar så är ju det här inte lika jobbigt eller svårt. Det blir ju snarare spännande. Eller 19. Det är nästan, får man ta 19 istället. 22, 16. Åh, jag borde ha gjort i ordning de här innan va. Hur arga är ni nu? 9. Nu kommer jag aldrig hitta 10 sen. Jag hade ju den förberett. I lucka nummer 9.
så har vi fått en glasfil ifrån Sense of Beauty. Och jag tror inte jag behöver ta ut den här, jag tror att ni vet hur en glasfil ser ut. Vi har inte fått många nagelfilar det här året, det har de många gått ifrån. Och ska vi ta emot en fil så är det definitivt en glasfil. Det är snällast på naglarna och otroligt effektivt. Så jag är inte jättearg på det. Jag bara, jag kommer aldrig hitta 10 och så ligger 10 överst, den här är stor. It's huge. It's like a, you know. Åh, ifrån Australian Glow så har vi fått en full size self-tan mousse. Nice. Det här är alltså ett i medium och det är alltså ett mousse som du busar dig med. Very exciting. Fullstorlek också. Lovande, där är 12. 12 ska jag inte släva bort. Men 11 ska vi ha, 13 ska vi inte heller släva bort. Du är också snart. Åh nej. Jag är så ledsen, fast jag... Åh, 11. Okej, lucka nummer 11. Gud, jag är helt till mig. I lucka nummer 11 så har vi från Clarins deras mascara, Wonder Perfect Mascara 4D. Jag har kanske en sån här kvar. Eller har jag slängt ut dem nu? Är det här den? Wonder Perfect Mascara 4D. Den här är Clarins bästa tycker jag. Den är en ganska standard wand. Men... och sitter otroligt bra, kladdar ingenting. När jag börjar makeupartist frilansa igen i framtiden, då kommer det här 100% vara en av de mascarorna som är i mitt kit. För den sitter så fint. Ger mycket volym och separation. Mycket wow factor. Very much wow factor. 12. Let's open 12. Vi är halvvägs nu då. Hittills har det börjat riktigt bra. I 12 så har vi fått det från Schwarzkopf, deras Blonde Wonder Restoring Balm. Ah, Bond Creation System. End sealer och antifrizz. Det här har nog ingenting egentligen med att man har blont hår för färgen, utan den här har nog bara med att göra vad gott det luktar, med att man ofta har slitet hår när man har blonderat hår. Spännande. Det är alltså en living produkt för antifrizz och kluvna toppar. That's nice. 13 is something small. Åh, ögonkräm. Från Filoriga tror jag. Ja. Vi har fått deras NCEF Reverse Eyes. Det är en av Filorigas ögonkrämer. Inte min favoritserie. Jag föredrar Time Filler. Men den här är härlig. 4 ml är... den ser väldigt liten ut, men det är mer än vad man tror när det kommer till ögonkräm. So I like that. 14. Sheet mask. En till sheetmask ifrån samma märke som tidigare och det är Be Here Now Skincare och det är då deras Glow sheetmask. Så vi fick en av varje. I vissa kalendrar som Nordic Feel så fick vi det i en lucka. Men det beror ju på hur de har organiserat resten av kalendern, svårt att döma dem för det än. Åh nej, nu kommer jag nysa. Och vad har du för nummer ens? Åh nej. Det är aldrig bra när jag inte ens kommer ihåg vilket nummer det var nyss jag öppnade. Jag förstår inte, eller jo, jag förstår egentligen. Vet ni hur många kalendrar jag öppnar eller? Vet ni hur många luckor du vet? Den matten vill vi inte ens göra. Det är klart man blir förvirrad eller? 19, kan det ha varit 15 vi öppnade eller? 15 är det nu, då var det där 14. Nice. Jag älskar också att ni sitter och vet precis vilket lucknummer det är, men jag hinner glömma bort det för jag blir så taggad. Det här är Dermasutic. Oh, Dermasutic är ju också ett av mina favorithudvårdsmärken, det pratar jag också om varje gång. Det här är deras Radiance och den här har massa godsaker i sig, salicylic acid, niacinamid, mandelic acid. Det är liksom verkligen, man får en jämnare hudton, mycket lyster och så. Otroligt populär för pigmenteringar och mycket så. Dermasutic har ju verkligen några av de bästa, vad ska man säga, några av de bästa så här behandlingarna i form av kräm och inte ett flytande serum, vilket jag älskar. Och jag älskar Dermasutic. Och de här är så jävla bra, 12 ml ändå, sjukt mycket, för det här är dryga grejer, du ska inte använda mycket alltså. Var det där 15 då? Då tar jag 16 här nu då, jag hoppas att det var det. I'm so sorry. 16, där är vi. Åh, en double sided compact mirror ifrån Sense of Beauty med, så det är alltså en kompakt spegel. Ganska smidigt att ha i handväskan. It's fine. Det är 3 stycken utfyllnadsprodukter hittills, eller? Den här... vad var det för någonting mer? Jag kommer inte ens ihåg nu. Spelar ingen roll. Jo, nagelfilen. Då är det 2 då, kanske. Det är okej. 17 är det dags för nu då. I 17 så har vi...
En mascara. Nej, det har vi fått. Nej, det är en kräm. Du sitter fast. Hon har fastnat. Vi har fått ifrån Ren deras Global Protection Day Cream. Också en kultklassiker i adventskalendrar. Bra för känslig hud, väldigt återfuktande, trevlig under smink. Bra storlek. 15 ml. Jag tycker 15 ml är ganska schysst. Det är ändå liksom som sagt en halv storlek. Var det 18 nu eller? Ja, det får det väl vara. Nu bestämmer det nu. 18 får det vara nu. Vi kommer ju igenom den här till slut. I lucka nummer 18 så har vi fått från, oj, Dr. Hauschka. Deras 30 ml handkräm har vi fått ifrån Dr. Hauschka. Spännande. Jag vill se vad du doftar. Du är superplomberad så det kan jag inte ta reda på till er. Jag vet inte vad du doftar. Den är röd eller själva etiketten är röd. Det står bara att det är en handkräm som absorberar väldigt, väldigt fort. Och håller väldigt länge. That's fine. Nu ska vi se här. 19 kan det väl vara då? Oh, men det känns som att jag kommer få ihop det här, hörrni. Fan, lika chockad varje gång. Gud, vad svår de här var att få ur grejer ur. Ett nagellack har vi fått från OPI. Och det här var ju en väldigt fin färg. Bubble bath. Lite lik skulle jag säga den som jag har på mig. Bara en wash of color. Jättefin färg. Nu när jag inte längre kan ha byggda naglar så är jag väldigt, väldigt taggad på nagellack. Bubble bath. Och det är endast bara på några kalender. Det var en jättefin färg. 20. Då har vi 5 luckor kvar. Vad ska vi avsluta med för något? Åh, Mario Badescu facial spray. I hate Mario Badescu. I won't speak about it. Släng den in the trash. Jag är ledsen. I just won't. Jag gillar inte Mario Badescu. Det är massor av eteriska oljor och sånt som irriterar till och med de mest tåliga hudar. I don't like it at all. Sorry. Vi har ett till nagellack från Essie i lucka nummer 21. Och det är den röda, den här har vi också fått i en annan kalender. Jag undrar vilken det var i. Men det är i alla fall Really Red. Och den är redan sparat faktiskt från en annan kalender. Så den tycker jag i alla fall om. Jag ska ha den på jul tänkte jag. När jag kommer hem solbränd från Zanzibar så ska jag ha rött. Här har vi någonting stort i lucka nummer 22. Oh, jag älskar Estelle och Tilde. Det är ett ganska nytt märke för mig. Men jag har testat lite det här året och jag har varit jätteimponerad. Det är också ett sånt här organiskt, veganskt företag som verkligen pushar på det hårt. Och de är jag är jätteimponerad hittills. Det här är deras Radiant Micro Polish. Har inte testat. Men allt annat som jag har testat. Jag har testat micellärvatten, en rengöring, en toner, ett serum. Brynprodukterna, det har ni nog inte sett än. Nu så länge sedan jag testade dem på video, det kommer på Instagram om ett tag. Och ja, jag kommer inte ihåg, men skitbra i alla fall. Jätteimponerad, den där kommer jag också definitivt lägga i Maggisen högen. För jag vill jättegärna testa mer för märket. 23. Nu får vi se om den här avslutar på topp då. Men det har fan varit mycket full size nu när jag tittar på bordet framför mig. I den näst sista så har vi L'Occitane Verbena Shower Gel. Lite underwhelming, men vi har inte fått någon dusch till kroppen innan, så det känns väl okej, men lite liten för att vara näst sista luckan. Jag gillar ju när de avslutar strong, men det har ju varit några riktigt bra här i. Men det är i alla fall deras shower gel. Och den är väldigt fräsch och citrusig. Vill ni att jag ska öppna L'Occitane's adventskalender förresten? Jag såg att de fanns på 11. Ni är sugna på det. I sista luckan i 11:s adventskalender 2021 så är det... Oh, ifrån, det här har jag pratat om också i en annan kalender, jag behöver inte spoila vilken. Men det här är Allel, det är ett nytt märke. Och det här är ett serum ifrån dem i full size som inte är billigt kan jag säga. Men det här märket har lanserats ganska nyligen i Sverige. Och tagit Sverige med storm. Så jag måste säga att jag gillar verkligen att den är i sista luckan. Och det är så man avslutar en adventskalender. Jag tror att jag måste ha gjort det i rätt ordning för annars borde det ha funnits någon kvar. Jag tycker att det här är en okej kalender måste jag säga. Nordic Feel och 11 ägs av samma företag. Eller om det är Nordic Feel som äger 11 eller 11 som äger Nordic Feel. Jag lär mig aldrig. Men det är samma, same same i mina ögon. Och jag måste säga att jag föredrar nog Nordic Feel. Det som jag tycker sticker ut i den här som är extra bra. Superkul med full size brun utan sol. Superkul med ögonskuggspaletter från Isadora. Jag tycker att den här handkrämen verkar asnice. Älskade färgen på nagellacket från OPI. Och den här Radiant Polishen. Sen finns det en del saker som är jättekul. Typ X-Lash eller X-Brow. Brynpennan, Medicate-rengöringen. Love it. Men jag tycker att det är en stabil, bra kalender. Den här kommer man inte liksom
Åh, jag är så ledsen att jag öppnade den. Absolut inte. Jättetrevlig kalender, jättefin necessär som man fick med, och den får ett bra betyg. Men jag gillar ändå Nordic Feast, bara lite mer, bara lite mer, måste jag säga. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.